Va? Hitta moster vad hon grävde efter. Ingenting. Moster med sina halvlunor och avhuggna fingrar och andra rackartyg. Och då. Och här i skogen gick gastarna och suckade och tjöt så folk vågade sig inte in i skogen. Sen solen hade gått ner, det minns jag väl mycket väl. Ja, moster med sina gastar. Du Albert, varför har du den här Tubal till medhjälpare? Du skulle kasta ut honom. Ja, hör du vad mormor säger? Hur skulle herrskapet Fåglers magnetiska hälsoteater klara sig utan Tubal? Man bara frågar. Och till exempel nu senast, vi var som Claes ut i Köpenhamn. Nattetid, med fara för eget liv. Sen vår danska turné gått åt helvete, va? Ja. Jag frågar. Men ingen svarar. Och vem är det som kokar våra mediciner? Ja, moster vore ihjälslagen för länge sedan om folk visste vad moster la ner i sina mediciner. Det som är nyttigt är inte alltid smakligt, sa alltid mor. Jag får i alla fall ta ansvaret. Och förtjänsten. Ja, försök inte, moster. För jag vet någonting, ja. Hörde ni? Det var ett skrik. Det hörde jag alldeles tydligt. Det är en räv. En räv. En räv på 2 magra ben. Blodig och kanske med huvudet hängande i några senor. En räv utan ögon. Och med ett ruttet hål till munnen. Jo, jag har sett dem, ja. Och jag vet vad jag vet. Det ska fan sitta på kuskbåken i den här skogen och ha gastar och spöken tjutande runt öronen. Sår i ögat, blod i munnen, fingrar borta, halsen bruten. Han kallade ned, han kallade ut, bortom det döda, det levande döda, bortom de höjda händerna. God afton, herre. Mitt namn är Johan Spegel. Och jag är mycket sjuk, om synes. Vill ni lindra mitt kval? Så ge mig lite brännvin. Eftersom brännvin är min sjukdom. Men också dess lindring. Jag är skådespelare och tillhör egentligen den berömda Stenborgska truppen. Men min sjukdom har avslutat min karriär. Är ni också skådespelare? Varför är ni då maskerade? Ni bär lösskägg och era ögonbryn är färgade såväl som ett hår. Ni är en bedragare som behöver dölja sitt verkliga ansikte. Låt oss vila oss ett ögonblick och andas. Nu faller skymningen. Och detta är livets sista
nästa dag. Jag längtade alltid efter en kniv. En ägg. Man skulle blottlägga mina inälvor. Lösgöra min hjärna och mitt hjärta. Befria mig från mitt innehåll. Skära bort min tunga och mitt kön. Ett vasst knivblad som rensade ut all orenlighet. Då skulle den så kallade anden höja sig ur detta meningslösa kadaver. Vad är det för bok ni läser, hörru? Det är en roman. Den handlar om falskspelare. Kollegor alltså? Det finns inga falskspelare. Inte? Lika fullt en intressant bok. Bedrägeriet är så allmänt förekommande att den som talar sanning i regel stämplas som den största lögnaren. Författaren förutsätter alltså en stor allmän sanning någonstans i fonden. Det är en illusorisk teori. Där har ni för ett bokläsande, herr Aman. Herr Tubal skulle tugga ur mun innan han talar. Det där med sanningen intresserar mig alldeles för jävligt, ska jag säga. Ja, det är en vacker lidelse. Om jag till exempel säger rumpan sitter bak och huvudet på halsen, då är det en absolut sanning. Och sådana sanningar tycker jag om. Rumpan bak och huvudet på halsen. Ja. Det är en tvivelaktig sanning. Det förstår jag inte. Jo, för på er förefaller det att vara tvärtom. Ni är en lustig person, herr. Och det är nästan tråkigt att ni ska dö. Ska ni också, fast ni inte tror det själv. En fråga i framtiden, herre. Och framtiden intresserar mig lika lite som det förflutna. Jag är en lilja på marken. Syns inte det? Nu dör han. Ni vill registrera själva ögonblicket. Se noga här. Jag ska hålla mitt ansikte öppet mot er nyfikenhet. Och jag känner rädsla och välbefinnande. Jag har döden nått mina händer, mina armar, fötterna, magen. Nu kan jag inte se längre. Jag är död. Ni undrar. Jag ska tala om. Döden är... Det var en intressant upplysning. Ruinerade misstänkta efterlysta av polisen och med ett kadaver i vagnen. Vi kunde göra en bättre entré i huvudstaden. Jag in mig bara.
Ni tiger och jag talar. Framförallt får jag be moster hålla truten. En sak till. Moster kan ju få saker att hoppa. Moster vet vad jag menar. Bord flyger, stolar faller, ljus och lampor släcks och så vidare. Vi kan mosters konster. Men nu är moster snäll och håller sig i skinnet. För allas vår skull. Ja, jag förstår. Kanske. Herre Jesus, vad den där kärringen gör mig nervös. Kommer moster ihåg hur de ställde till det och stände? Nej, tänk att det minns jag inte. Mosters trollerier är föråldrade. De är inte roliga längre för de inte kan förklaras. Moster borde vara död. Ja, det var livat just den. Jag kom i sin kabinrum. Fågler fick böta och moster slet spö på torget. Det var livat i och stände. Vad säger Bro? Vi bör väl presentera oss. Naturligtvis. Mitt namn är konsul Abraham Egerman och jag önskar er välkomna till mitt hus. Jag och särskilt min hustru hyser stort intresse för det andliga livet. Därför har vi bett polismästare Starbäck att förlägga vår sammankomst till mitt hem. Frans Starbäck, polismästaren. Jag är själva upphovet till vårt sammanträffande. Hoppas mina karlar uppfört sig väl och förfarit med all nödig hänsyn. Ja. Bergerus, medicinalråd. Det är sannolikt inte mer än rätt att vi i vår tur genast presenterar oss. Först och främst sällskapets ledare och direktör, Albert Emanuel Fågler. Ett stort namn på den europeiska kontinenten. Herr Fågler har på ett genialiskt sätt utvecklat och fulländat läran om den animala magnetismen. Mycket tacksam för att göra herr Fåglers bekantskap. Detta, mina herrar, är herr Fåglers unge myndling och främste lärjunge, herr Aman. Han har visat de märkligaste gåvor. Den vördnadsvärda gamla damen är herr Fåglers mormor. En gång firat operasångerska. Vem erinrar sig inte grevinnan Agata de Macopatra? Jag själv är oviktig i detta sammanhang. Min ringhet har funnit som sin livsuppgift att tjäna den stora ande som bär namnet Albert Emanuel Fågler. Har doktor Fågler någonting emot att vi slår oss ner några ögonblick och gemensamt diskuterar vissa allmänna frågor i samband med verksamhet? Nå. Varsågod, sitt. Doktor Fågler, ni har i stadens avisor utannonserat en representation späckad av allehanda sensationer. Sensationella, förut aldrig visade märkvärdigheter. Magiska akter hämtade ur den orientaliska vishetsläran. Hälsobringande magneter, nervretningar, sinnesäggelser. Är detta herr Fåglers tillkännagivanden? Herr polismästare, det braskande och för ett bildat sinne stötande formuleringarna är inte ett verk av doktor Fåglers hand. Vi vore tacksamma om doktor Fågler själv ville svara på polismästarens fråga. Herr Fågler är berövad talets gåva. Han är stum, mina herrar. Herr Aman är kanske även han berövad talets gåva. Nej, Jag har inte hört dig säga någonting hittills. jag har inte blivit tillfrågad, herr polismästare. Ni ägnar er således åt magiska seanser. Det har vi inte påstått. Er vän herr Tubal? Vi använder apparater, speglar och projektioner. Det är mycket enkelt och fullkomligt ofarligt. En annan fråga. Herr Fågler botar sjuka. Det har vi inte sagt. Vi råkar veta att herr Fågler nyligen, fast under annat namn, gjort en turné i Danmark. Därstädes uppträdde han som läkare och höll mottagningar på värdshusen. Patienterna placerades i ett svagt illuminerat rum där de magnetiserades enligt Mesmers princip. Härav uppstod skälvningar och nervösa anfall av olika slag.
Somliga föll i vanmakt. Varför frågar ni om det som ni redan vet? Så vitt jag förstår föreligger en högst märkvärdig klyvning i herr Fåglers verksamhet. Hur menar bror? Dels har vi den idealistiska doktor Fågler som utövar läkarpraktik enligt Mesmers tämligen tvivelaktiga metoder. Dels har vi den något mindre sköntänkande trollerikonstnären Fågler som arrangerar allehanda hokus pokus efter helt och hållet hemmagjorda recept. Har jag fattat saken rätt så rör sig den Fåglerska verksamheten utan alla skrupler mellan dessa två ytterligheter. Säg mig en sak. Anser sig herr Fågler äga övernaturliga krafter? Detta obegripliga förhör är sårande både för er och oss, mina herrar. Ställ oss till ansvar om vi gjort något olagligt. Det är just den saken vi ämnar ta reda på. Förlåt. Jag visste inte. Kära barn, slå dig ner. Herrskap, får jag presentera min hustru? Herr Fågler, jag beklagar. Vad som hittills framkommit i ärendet är knappast ägnat att inge förtroende. Ta hit lampan som står på bordet där borta. Håll den så. Se på mig, herr Fågler. Varför ser ni så ursinniga ut, herr Fågler? Ni har ingen anledning att hata mig. Jag vill bara utröna sanningen. Borde också vara er önskan. Öppna munnen. Räck ut tungan. Jag beklagar, herr Fågler. Er stumhet förefaller oförklarlig. I er annons står det vidare något om att ni hos de närvarande förmår framkalla retande och fasansfulla syner. Herr polismästare, det är vår lanterna magica. En löjlig och fullkomligt oförarglig leksak. Jag är inte så säker på att det är en leksak som avses. Har ni förmågan att framkalla syner, herr Fågler? Jag protesterar. Varför, om jag törs fråga? Doktor Fågler är en stor människa. En stor människa och en framstående vetenskapsman. Ni behandlar honom som vore han en charlatan. Det är snarare omgivningen som kan spela skugga över herr Fåglers vetenskapliga förtjänst. Framkallar ni syner här? Jag protesterar lika på. Om ni inte tiger, skicka ut er! Nå, herr Fågler. Ja eller nej? Ja eller nej? Alltså ja. Kan ni åstadkomma detta tillstånd hos vem det vara månde? Hos mig kanske? Låt oss genast göra ett experiment. Jag ställer mig till ert förfogande. Nej, inte det. Och varför inte, fru Egerman? Förlåt mig. Inga ytterligare arrangemang. Inga magneter. Inget mystiskt halvljus. Ingen hemlighetsfull musik exekverad på glasharmonika bakom draperiet. Vad vill jag inte jag ska se, herr Fågler? Något skrämmande eller upphetsande? Det måste vara svaga käril. Svaga käril, svaga själar. Ni spränger. Var försiktig. Sluta ett försök. Jag tror att jag hatar er. Misstag. Det finns bara en sak som intresserar mig. Er fysiologi, herr Fågler. Jag skulle vilja obducera er. Väga er hjärna. Öppna ett hjärta. Forska en smula era nervbanor. Lyfta ut era ögon.
Sluta nu innan det är för sent. För sent? Långtråkigt, mina bror. Ni har misslyckats, herr Fågler. Ni bör vara tacksamma över ert fiasko. Ni är ofarlig. Varför ljuger ni? Jag förstår inte, fröken. Vi ser ju att ni ljuger. Ni upplevde någonting som skrämde er fruktansvärt. Men ni vågade inte tala om vad det var. Förlåt, fröken. Jag har ingenting att dölja. Ingen prestige att bevaka. Vem vet? Jag kanske beklagar att jag inte förmådde uppleva något. Allt väl således? Då är det bara polismästarens tillstånd som behövs för att ni ska få hålla era magnetiska representationer. Herr polismästare. Herr Fågler ska ge en privat förevisning av sitt program tidigt imorgon bitti klockan 10 i konsul Egermans stora sal. Som kontroll. I fullt dagsljus. Har ni något att invända, herr Tubal? Utmärkt. Supén serveras om en timme. Allt för stor ära. Förlåt mig. Herr Fågler med sällskap får mat i köket. Fru Garp kommer att anvisa logi. Rustan visar gästerna till köket. Vi bor kanske hellre i stan. Det är polismästarens absoluta önskan att herr Fågler med sällskap förblir husets gäster. Ja, det var en ganska lustig lek. Hur menar du, käraste? Det är väl lustigt att förödmjuka människor som inte kan försvara sig. Du förstår inte det här, mitt barn. Medicinalrådet och jag har slagit vad i en fråga av stort vetenskapligt intresse. Slagit vad? Ja, visst, fröken. Er make förfäktar den uppfattningen att det verkligen existerar krafter som är ogripbara eller oförklarliga. Och ni förnekar den möjligheten? Det vore en katastrof om vetenskapen tvangs acceptera det oförklarliga. En grotesk tanke. Det skulle leda till att vi fick räkna med att vi plötsligt kunde tvingas att, logiskt sett fick vi tänka oss... En gud. En gud, om ni så vill. Fullkomligt omodernt. Vetenskapen står idag bättre rustad än någonsin för att genomtränga alla skenbara mysterier. Skenbara? Allt kan förklaras. Du förefaller mig mycket optimistisk. Tänk på elektriciteten, ångmaskinen. Vårt vad står alltså fast? Vi får se imorgon. Er hustru förefaller en smula exalterad, Egerman. Är det barnets död som fortfarande... Vi reser utomlands i höst och då hoppas jag... Skål alltså, mina herrar. Skål! För doktor Fågler och hans magnetiska sällskap. Ett sällskap med ett utomordentligt dåligt samvete, tycks det. Jag tror att det är farliga människor som man måste akta sig för. Jag tycker de ser otäcka ut. Du förstår inte det där, Sanna lilla, men du är så ung fortfarande. Trollkarlen själv är alldeles stum. Det är väl otäckt. Han har inte sagt ett ord under hela kvällsmaten. Rustan säger att han låtsades. Det är väl ännu otäckare. Jag är riktigt rädd. Shh. De har inga pengar i alla fall. Man behöver bara vara rädd för folk som är förmögna. Det är väl otäckt att de är fattiga. Tänk om de slår ihjäl och så skäl alla herrskapets pengar. God afton, små pigorna. Jag heter bara Tubal. Det är enkelt som en folkvisa. Nu ska vi se. Det där är Sara. Och det här är Sanna. Jag ser det så. Nej, nu vet jag. Det där är Sanna. Och det här är Sara. Tror han det? Ja, det ska visa sig. Kort sagt, vi är bjudna på supé. Här är tillredningarna och här är gästerna. Ska vi sitta ner? Min fru. Sofia Garp, husets kokerska. Jag är förtjust, smickrad, överväldigad, för att inte säga bedårad. Förtjust. Charmerad.
Kan herr Tubal spå? Herr Tubal kan spå. Och spå mig i handen, herr Tubal. Kära lilla barn. Hon är allt för ung och allt för hoppfull. Jag vill inte grumla hennes nyfikenhet, hennes glädje inför livet, hennes barnsliga tro. Man riktigt förnimmer herr Tubals övernaturliga krafter, ska jag säga. Det känns. En underbar gåva. En tung att bära, Sofia. Och mörk. Och kors, herr Tubal. Det är som man blir riktigt het under korsetten. Och kall också. Kära herr Tubal, spå mig i alla fall. Det här är Antonsson, herr Egermans kusk. Mjuka tjänare Antonsson, vi har träffats. Väl? Tyst nu när herr Tubal ska tala om framtiden. Tyst. Jag ser ett ljus. Nu släcktes det. Det är mörkt. Jag hör ljuva kärleksord. Jag kan inte upprepa dem. Min anständighet förbjuder mig. En ung man, han rider i sporrsträck. Det är skönt. Sara, mitt barn, innan hon går för att fira sin kärlekshögtid så ta några droppar av vår kärleksmedicin. Hon ska njuta skyfallt. Det är en gåva från fru Afrodite Venus. Tubal är endast den enkla överbringaren. En kärleksmedicin? Är den dyr, herr Tubal? Den är kostbar, fru Sofia. Eftersom den är hart när omöjlig att anskaffa. Och anskaffad under oerhörda strapatser. Att ni vågade. I vetenskapens namn. I kärlekens. Får jag lov att köpa en flaska, herr Tubal? Det är omöjligt. Era tillgångar är allt för ringa, fru Sofia. Dessa mediciner är endast överkomliga för furstinnor, grevinnor och en eller annan framstående aktris. Men för er, Sofia, för er skönhet, för er stora gästfrihet, för er tillmötesgående. Låt oss säga 13 skilling banco. 2 flaskor för 20. Det luktar starkt. Så starkt. Det är själva fluidum, mitt barn. Den materialiserade äggelsen. Om jag ska uttrycka mig vetenskapligt. Det är nyttigt för män också. Ja, inte bara nyttigt. Fru Afrodite Venus rör deras hjärtan med sina fingertoppar. Och då är fan det. Gud i himlen. Bara mamma vore här. Kärleksmedicinen är slut. Vad tar vi nu? Ta det här mot kolik och skoskav. Viktigast är hur flaskan ser ut och att det smakar. Han är naturligtvis en bedragare, Tubal. Ja, visst, fru Sofia. Men jag har någonting särskilt, det måste hon hålla med om. Jag tänker just på den saken. Han skulle bli en bra predikant. Min tro är vacklande. Han har kanske rätt. Saken fordrar enskilt samtal. Jag går in till mig. Om några minuter går han ut på gården runt huset till höger. Där är en liten dörr. Jag ska släppa in honom. Hon är en kvinna, fru Sofia. Kanske det. Min man dog för 8 år sedan. Ska hon inte ta flaskorna med sig? Behåll sina flaskor. Han kan ju sälja dem en gång till. Gifta sig med fru Sofia. Halleluja, bröder och systrar. Kan tänkas. Huvudsaken är ju inte tron utan kraften. Sofia kände kraften. Vad kan jag få för denna skillingen? En kärleksnatt du aldrig förgäter, din lilla drömmel. Nej, det är ju råttgift. Den där kolar inte av i första taget. Drick hela flaskan i en enda klunk så ska du förnimma en salighet som är större än Salomos när han förlustas med sina 1000 frillor. Varför gråter lilla myra?
Är du en häxa? Jo, det kan allt hända det. Jag är så rädd för allt det här som händer ikväll. Du är så gammal och ful. När du blir nästan 200 år så blir du också ful, lilla myran. Är du så gammal? Jo, jamensan. Kan du trolla också? Det händer. Men numera tror ingen på mina hemligheter så jag får vara försiktig. Man får inte stöta sig med den nya tron för då kan man komma på hospitalet, säger Tubal. Hur blev du häxa då? Det kan jag inte säga. Har du försvurit dig? Ja, kanske det. Har nog löst det rätt. Så, och nu in och kryp i säng. Så ska häxan komma med en gåva. Ja. Gör som jag säger, lilla myra. Jag vill dig ju bara väl. Så. Vad glor du på? När jag gick förbi tvättstugan såg jag in i mörkret. I ett hörn hängde en kropp med ett rep om halsen. Jag gick närmare för att se vem det var. Och jag kände igen honom. Jag är inte rädd för dig. Det var en mördare som hängde där i kroken. Jo, så är det. Man ser vad man ser. Och man vet vad man vet. Men det lönar sig inte att tala om det. Sånt liv ni lever, herr Simpson. Resor, föreställningar, stora fester. Ett liv i lyx. Herr Simpson träffar väl vackra kvinnor förstås. Kvinnorna dras till det magiska, förstår Sara. Särskilt vackra, hetblodiga kvinnor med instinkter. Ibland måste vi faktiskt värja oss. Just nu erinrar jag mig en rysk förstinna med gröna ögon och liljevit barm. Nåja, vi talar om annat. Man lär känna kvinnorna, ska jag säga. En blick bara, och allt är uppenbarat. Tänk att jag får sitta här med herr Simpson. Ja, hon är ju söt. Tycker herr Simpson det? Jag har erfarenhet, ska jag säga, så jag vet vad jag talar om. Hon har en söt mun, vackra ögon och en riktigt nätt figur. Mamma, hjälp! Nej, vad skriker hon för? Jag vet inte, men det kändes så underligt. Särskilt i magen. Jag kanske är sjuk. Ja, det är kärleksmedicinen förstås. Men herr Simpson, att det kan vara orsaken. Vad gör han? Nu tar vi varsin klunk. Och så kommer fru Venus Afrodite och rör vid oss. Det är kärleksgudinnan, det, Sara. Ja, sen är allting bara salighet. Man kan vad man kan och man vet vad man vet. Som mormor brukar säga. Jag tror herr Simpson luras, ja. Nej, jag luras inte mitt barn. Men jag bereder oss båda en förlustelse. Och den ryska förstinnan? Är Saras barm mindre vit? Nej, jag tror inte det. Men hennes ögon var gröna. Ja, hon brukar blunda. Det kan Sara också göra. Då dricker vi då. Hur blir det nu? Nu ska vi bara vänta. Här? Jag är inte här precis kanske. Jag vet, vi går till tvättstugan. Tvättstugan? Ja, där finns det stora sköna korgar fulla med ren tvätt. Ja, kanske ska vi vänta här lite i alla fall. Ska vi vänta på vad? Ja, herr Fågel kanske vill nog. Jag tyckte att han... Var Simpson blev blek.
Mår han inte bra? Jag erinrade mig plötsligt att den här medicinen kan verka mycket olika på olika personer. Man kan bli till exempel som ett rasande lejon. Ja, det har hänt att jag nästan har slitit mina kvinnor i bitar. Så rysligt. Ja, men jag vill inte göra henne illa, kära sa. Jag håller nog. Alltså, ja, jo, det verkar olika som jag sa. Ja, man kan bli illamående också. Jag har hört om personer som har dött. Och jag tror att fru Venus Afrodite just har rört vid mig på det rätta sättet. Ja, jo, det kan ju så vara, men jag är mycket känsligare. Var inte så rädd, lille Simpson. Jag ska inte äta upp honom. Tänk, va? Han bara kutar iväg med henne. Hon som är så svårtrugad annars. Drick någonting så mår du bättre. Det är bra varmt här inne. Känner du vad gott det luktar? Det är den nystrukna tvätten. Och så är det vinteräpplena som ligger där borta i en låda. I fönstret är ett svalbo. Ja, det är bra varmt i alla fall. Vad det darrar. Ja, det är så varmt. Tar du rocken då? Rustan Antonsson sitter kvar där nere i köket, det kan jag se. Och det lyser i gästrummet där ramarna är fågel och bor. Sara! Var är du? Jag kan inte se dig. Här, i tvättkorgen. Där du sa att du skulle vara. Ja. Naturligtvis vore det en enkel sak för mig att förföra dig nu, Sara lilla. Tror du det? Ja, alldeles säkert. Men man blir ju äldre med åren och lite mer hänsynsfull, om du förstår vad jag menar. Ja, om jag anstränger mig så förstår jag nog. Man lär sig att inte gå fram hur som helst. Att inte plocka varje blomma vid vägkanten. Kan väl i alla fall lukta på den. Naja, jag lutar mig över den spröda kalken och går vidare. Varför pratar du så mycket? Jag är rädd för åskan. Nej, men var lugn. Du har ju mig. Ja, det känns mycket, mycket lugnande. Vad är det? Kärleksmedicin. Och känner du den mycket starkt? Ja. Jag svettas som en kamel. Och nu ska det igen. Håll mig hårt. Det har gått hårdknut. Då ska jag hjälpa dig. Nej, titta inte. Ska den knappen knäppas upp också? Det är fasligt besvärligt. Du verkar inte så van, lille Simpson. Ja, mest var det utomlands, förstår jag. Du ska inte vara ledsen, lilla Laura. Snart får du vara med i leken. Mormor ger dig en gåva först, så att du tröstar dig. Är det ett öra? Det är ett öra. Och i det örat ska du viska alla dina önskningar, så får du det du ber om. Fast på ett villkor. Vad för villkor? Du måste önska sånt som lever.
är levande eller blir. Jag förstår inte vad du menar. Nej, inte nu, men det gör ingenting. Så, tyst nu lilla nos, så ska jag sjunga för dig. Soldaten stod med sitt gevär. Det var krig och fienden var när. Solen lyste och vinden ven. Soldaten tågade på trötta ben. Fienden bröt ur skogen fram. Det blev hett om örat på vår man. Knivarna blänkte och bloden spröt. Mången krigare döden göt. Soldaten var seger i hatten. Det regnade väldigt den natten. Soldaten satt för sig själv och skrev. Han skrev till kärestan långt ett brev. Kärlek ger vila. Kärlek ger tröst. Kärlek ger styrka i klenaste bröst. Kärlek är ett, kan aldrig bli två. Kärlek är lätt och svårt att förstå. Hörde du lilla myra? Nu sover jag nästan. Jo. Nu blir det åskväder. Långt borta. Jag är inte rädd för åskan. Kallar det ut bortom det döda, bortom det levande döda, bortom de höjda händerna. Man skulle låta såna där slita spö. Det är en särskild sak med tasksfelare. Man retar sig på deras ansikten. Ansikten? Just det. Man blir så rasande när man ser ansiktet på en sån där som fågel. Man vill bara slå. Fåglars ansikte. Det är en särskild sak med såna där ansikten. Förstår du vad jag menar, Antons? Man skulle trampa på dem. Såna där ansikten. Fåglar. Och gummans. Och amans. En gas! Han själv! Var det brännvin? Kruset är borta! På golvet!
Nej! Var? Gasten tog brännvinet! Vad har ni för er? Jag har i ordning till förevisningen imorgon bitti. Man ser vad man ser, vet vad man vet, och här luktar inte gott. Skyller själva. Jag hoppas ni fick mat ordentligt i köket. Jag går till gästrummet och packar upp. Ni kanske undrar varför jag är svartkläddare fåglar. Min dotter dog i våras. Herr Fågler, ni måste förlåta de där människorna. Jag menar att jag förödmjukade er. De kan inte förstå er och därför hatar er. Jag förstår er. Vem är ni egentligen? Jag kände igen er genast jag såg er. Jag blev så fruktansvärt upprörd. Förlåt att jag är så här uppriktig, men jag talar ju aldrig. Nej, jag ska inte gråta. Vi har inte tid till tårar nu. Jag har längtat efter er. Mina tankar har ständigt varit hos er. Jag har levat ert liv. Ändå såg jag er för första gången idag. Ni kanske skrattar åt mig i tysthet. Det gör ingenting. Min kärlek är stark för oss båda. Nu förstår jag varför ni har kommit. Känn som mitt hjärta slår. Ni ska förklara varför mitt barn dog. Vad Gud menade. Därför har ni kommit. För att lindra min sorg. Och lyfta bördan från mina skuldror. Min stackars man vet ju ingenting. Hur skulle han kunna förstå? Är det inte fruktansvärt varmt ikväll? Jag har känt en sån ångest. Min man går till sängs om någon timme. Han sover mycket tungt. Och jag har givit honom ett sömnmedel i hans nattryck. Ni kommer till mig 2:00. Jag bor på andra sidan gången mitt mot gästrummen. Låt mig få kyssa era händer. Nej. Jag vill vara stilla bara. Ni har gjort er illa. Min man och jag har skilda sovrum allsedan vår dotter dog. Jag dog inte. Men jag har redan börjat gå igen. Egentligen gör jag mig bättre som gast än som människa. Jag har blivit övertygande. Det var jag aldrig som skådespelare.
skugga. Hys ingen oro för min skull, Herren. Jag befinner mig redan i upplösning. Jag har bett en bön i mitt liv. Använd mig, hantera mig. Men Gud fattade aldrig vilken stark och hängiven slav jag hade blivit. Så jag fick gå obrukad. Det är förresten lögn det också. Man går steg för steg för steg för steg in i mörkret. Själva rörelsen är den enda sanningen. Jag trodde att jag var död. Plågades jag av fasansfulla drömmar. Bror är blek om nosen, tror jag. Ja, han ser spöken. Lite trött bara. Naturligtvis. Jag önskar dig en god natt. Min vördnad till fru Egerman. Ja, bror hittar fält i sitt rum. Det är inte första gången jag har glädjen och äran att gästa det Egermanska huset. Ni tar oss ett glas till. Sätt dig! Det är bara att lyda när polismästaren ger order. Vilket sällsamt magnetiskt underverk. Min stora respekt för Dr. Foglers talanger. Jag är hans hustru. Varför denna maskerad? Vi efterlysta måste klä ut oss för att inte bli igenkända. Varför lämnar ni inte allsammans? Vart skulle jag ta vägen? Jag kan anförtro en hemlighet. Hela den afton har jag utkämpat en svår strid med en oförklarlig sympati för er och er herr make. Det låter inte troligt. Genast ni kom in i rummet fattade jag tycke för er.
Er ansikten, er tystnad, er naturliga värdighet. Beklagligt, jag skulle inte berättat om jag inte vore en smula berusad. Om ni känner på det sättet skulle ni lämna oss i fred? Det kan jag inte. Varför? Därför att ni representerar det jag avskyr mest av allt. Det oförklarliga. Då kan ni genast sluta er förföljelse, herr Vergerus. Eftersom vår verksamhet är bedrägeri från början till slut. Bedrägeri? Förställning, falska löften, dubbla bottnar. Eländig, rutten lögn allt igenom. Vi är det löjligaste patrask ni kan leda upp. Er man av samma uppfattning? Han talar ju inte. Är det sant? Ingenting är sant. Er man har ingen hemlig kraft. Nej, kanske inte. Jag förblev opåverkad i vårt försök. Kände bara en viss kall upphetsning. Han misslyckades. Det är meningslöst. Så borde jag känna mig lugn. Ja, visst. Känner er lugn, herr Vergerus. Vi kan bevisa vår oförmåga hur många gånger som helst. Det förefaller mig som om ni beklagade faktum. Som om ni önskade någonting annat. Men det sker inga underverk. Det är alltid apparaterna och käften som får utföra arbetet. Prästerskapet gör samma sorgliga erfarenhet. Guden tiger och människorna pratar. En enda gång. Så ropar alla. En enda gång. För det otroende. Men framförallt för det troende. En enda gång. En enda gång. Det är sant. Ni säger att ni är rädd. Ja. För mig också. Mest för er. Vad smickrande. Era tonfall och ert klara förstånd kan man kanske fördra. Vad är det då som skrämmer er? Ert leende. Er välvilja. Ni är troligen den enda kloka i hela sällskapet. Varför fortsätta på en väg som leder till vanheder och fängelse? Det har inte alltid varit så här. Nej. En gång trodde ni kanske på en mening eller en nytta med er hantering. Det är länge sedan. Varför inte sluta i tid, fru Fågler? Det är meningslöst. Ni menar till man? Jag menar att det är meningslöst. Det finns inga vägar tillbaka. Eller åt sidorna. Inte för oss. Ja, trots detta förslag. När ni tröttnat på era magneter kan ni söka upp mig. Jag lovar att hjälpa er. På ett eller annat sätt. Och min man? Jag är mycket tacksam. Jag ska genast gå. En sista fråga bara. Väntar oss ytterligare demaskeringar? Eller har Dr. Fåglers magiska teater uttömt sina resurser? Ni gör mig en alltför stor ära, herr doktor. Er hustru förefaller trofast ända till galenskap. Gå nu för Guds skull. Tror ni att en man vill döda mig? Vill ni slå ihjäl mig, herr Fågler? Ni hatar mig. Jag tycker om er. Det är verkligen stimulerande. Kan ni inte vara snäll och gå? Jag ska gå. God natt, madame. God natt, herr doktor.
Kommer du ihåg den där sommaren i Lyon? När vi tjänade grova pengar och köpte oss ett lanthus. Tänkte sluta med våra resor. Sen sålde vi gården. Köpte rustvagnen och hästarna. Du började spela stum också. Minns du storförsten vid hovet Köten? Som blev så betagen i med att han lovade att rekommendera oss till hans majestät konungen i Sverige. Du trodde att jag bedrog dig. Gav försten du kokstryk. Sen fick vi sitta i fängelse i 2 månader innan försten förlät oss. Han var mycket edelmodig. Han lovade att lika fullt rekommendera oss till svenska hovet. Tror du att han har gjort det? Det tror inte jag heller. Jag hatar dem. Jag hatar deras ansikten, deras kroppar, deras rörelser, deras röster. Jag är rädd också. Då blir jag maktlös. Om jag går ifrån dig? Gå din väg om du vill. Det gör ändå ingenting. Albert. Emanuel. Fågel. Ni kom i alla fall. Vad tänker du göra? Jag har ingen skuld. Det var han som förförde mig. Du tänker slå mig? Nej, du vågar inte slå. För du är ett kräk. Blöder. Förlåt mig. Förlåt. Nej. Gå inte. Vi tackar för ett bifall och vi hoppas våra små konststycken verkligen behagar er. Vi ska nu förevisa något ännu oerhördare. Ett nummer som vunnit världsrykte. Och där herr Fågels och hans medhjälpare sällsporda krafter ger ännu mer påtagliga bevis för världsordningens särskilda demoni. Vill någon av de närvarande damerna träda fram? En kvinna med rent hjärta och vackra tankar. Fru polismästarinnan. Detta är den absoluta, oerhörda sanningens ögonblick. Genom magneternas kraft befrias fru Starbäck från all förställning och varje ord hon säger blir till renaste sanning. Fru Starbäck, hur mycket får ni i nålpengar av er man? Jag protesterar mot det här upptåget. Ett ögonblick, herr polismästare. Glöm inte att ni offrar er för vetenskap. Vilket år gifte ni er, fru Starbäck? Jag är inte gift. Det är så förfärligt. Jag är alldeles för ung.
Är ni inte gift med polismästare Starbeck? Herr Starbeck är en morot. Avbryt detta förnedrande skådespel! Varje lördag går herr Starbeck på horhus. Han äter som en gris och fiser vid bordet. Hör ni inte vad jag säger? Stoppa henne! Stoppa henne! Herr Starbeck har peruk. Herr Starbeck luktar illa. Herr Starbeck är osmaklig. Kan du inte tänka på våra stackars barn åtminstone? Ja, jag har ofta undrat hur många som egentligen är Starbecks. Fast ett par av dem är ju både fula och dumma. Herr Starbeck är en gris. Ja, jag måste gå hem genast. Jag har en stek i ugnen. Ja, stanna du, kära Starbeck. Du kan så väl behöva lite förströelse. Så. Men jag har väl inte sagt några dumheter? Tänk nog, dessa trollerikonstnärer är märkvärdiga. Adjö, Starbeck. Du kommer väl hem till middag? Nej, min vän, jag är inte hämndlysten. Det får du aldrig tro. Jag klarar mig själv. Vårt sista nummer kallas Den osynliga kedjan. Vill någon av herrarna ställa sig till förfogande, ju starkare desto bättre. Antonsson. Jag vill inte, herr konsul. Till order. Bravo, min gode man. Bravo, min gode man. Ingenting farligt, ingenting som gör ont. Andas bara lugnt. Mitt herrskap, Antonsson är en biesse. Ändå är hans kroppsliga krafter ringa i jämförelse med herr Fåglers andliga styrka. Medhjälpare, bind denne man med de osynliga kedjorna. Dina händer är sammanlänkade. Men du är också bunden vid fötterna. Och kedjan är fäst i väggen.
Ingen tvekan om att karln är död. I min rapport kommer jag att framhålla Antonssons skuld till det inträffade såsom ingen eller ringa. Någon bot kan ej heller påräknas då ingen är Fågel närstående person äskar utredning i målet. Skulle mot förmodan så bli fallet kommer saken att granskas i dess helhet och särskilda anstalter vidtagas för att utreda de fordringar Fågel kan ha ådragits under sin verksamhet, anspråk som torde uppgå till avsevärda belopp. Är det någon som har något att invända? Jag vill förutskicka att därest ingen finner skäl resa jäv mot ovanförvedda skrivelse kommer fallet att avskrivas. Vad menas om man törs fråga? Därmed menas att ni kan fara åt helvete om det roar er, herr Tubal. Jag tackar för rådet, herr polismästare. Vad sker med Fågler? Jämlikt förordningen om obduktioner vid enskilda offentliga inrättningar kommer bemälde Albert Emanuel Fågler att vederbörligen obduceras enligt beslut av medicinalrådet Anders Bergerus och polismästare Frans Starbeck. Obduktionen utföres omedelbart, sker på stadens bekostnad och i vetenskapligt syfte. Vi är mycket tacksamma. Jag tänkte det. Ja, då är det dags att bära upp herr Fågler på vinden där obduktionen kommer att äga rum. Av vetenskapliga skäl önskar medicinalrådet få hand om kroppen så fort som möjligt. Som vid avrättningar då? Kanske det. Vi kan ju ta honom vid den där svarta lådan ni sitter på, herr Tubal. Om fru Fågler skulle få svårt med utkomsten kan jag rekommendera ett utomordentligt hus vid Luntmakargatan där jag har en del inflytande. Jag är tacksam för er omtanke. Min hustru hade ganska lustiga infall. Tycker du inte det? Och så fick vi bära upp kistan på vinden. Och så kom medicinalrådet med polismästaren och lyfte upp Fåglers kropp på ett stort bord och började klä av honom kläderna. Vad gör de egentligen? Skär upp kroppen och plockar ut allt innanmed. Sågar av huvudet och kikar på hjärnan. Och blodet det bara skvalar och skvalar. Tänk om han vaknar och reser sig under kniven och stiger ner från bordet och kommer ner för trapporna. Tänk om han kommer in här och tittar på oss med blodiga ögonhål. Där är dörren! Du måste säga sådär! Var inte rädd, Sanna. Jag ska beskydda dig. Det bästa vi kan göra det är att sjunga en sång om förtröstan på Herren. Hon har så rätt, Sofia. Vad ska vi sjunga? Ångrar hon sig? Ångrar? Jag vill inte lova honom vare sig det ena eller det andra. Ja, igår kväll minsann, då var hon helt på gröten. Tyst vill han förnera mig. Igår var igår. Och idag är det söndag. Och har undertecknad efter obduktionen av bemälda Fågler inte funnit några fysiologiska egendomligheter eller abnormiteter. Och måste därför karaktärisera de fenomen som uppträtt i samband med merbemälda Fågler såsom tillfälliga och därför meningslösa. I varje fall av så liten betydelse att det knappast påfordrar vetenskapens vidare uppmärksamhet. Det var allt? Det var allt. Jag tackar för hjälpen. Sänd en kopia av protokollet så fort jag fått det renskrivet. Kommer ni med? Jag vill gärna ha er underskrift på min rapport. Jag tittar upp imorgon bitti. Ja, god middag, middag. Middag. Nå, hur blir det för gamla mormor då? Små feta grisar ska inte grymta för högt. Då får de sätta skinkan till. Jag är inte långsint. Jag har gott minne. Särskilt för ansikten. Det var första gången flugan fes och inte blev rumpalös, brukade mor min säga. Hon ska passa sig. Det finns anstalter och inrättningar för sådana som hon och hennes patrask. Förstår hon vad jag menar? Jo då. Hälsa frun förresten.
Vill du göra mig en tjänst? Stanna klockan, är du snäll. Hör du så tyst det är? Ja. Det är mycket tyst. Varför lät du det ske? Jag? Du ville hämnas på honom. Jag vet inte vad du talar om. Vergerus överrumplade mig. Jag sa varken ja eller nej. Du ville hämnas. Besynnerlig hämnd i så fall. Ja. Den är mycket besynnerlig. Hämnas? Jag orkar inte längre. Manda, shh. Vänd dig inte om. Gå ut och lås till vindsdörren. Fråga inte. Gör som jag säger. Mycket varmt här under taket. Tillfälligt illamående.
något slags verktyg. Antingen är detta en dröm, eller också håller jag på att bli galen. Eftersom det är uteslutet att jag förlorat förståndet så sitter jag här och inväntar uppvaknandet. Egentligen är det intressant.
åstadkom lite dödsrädsla. Ingenting mer. Ingenting annat. Låt honom vara, säger jag. Får jag be om lite pengar? Vi har ingenting, inte en skilling. Vi är barskrapade. Ni kan väl åtminstone ge oss en slant för vår tillställning i förmiddags. Fru Egerman, ni stirrar på mig som ni aldrig hade sett mig. Ändå var vi ju syskonsjälar. Jag har aldrig sett er förut. Jag kände er inte. Jag var maskerad en gång. Gör det någon skillnad? Fru Egerman, ni kan väl be er man att han hjälper oss. Det behövs ingen stor summa. Rör dig inte. Herr medicinalråd. Vill ni hjälpa mig? Tala med vem polismästare Starbeck så att vi får lämna stan. Jag lovar att vi aldrig ska visa oss mer. Det skulle intressera mig att veta vem jag egentligen har obliserat. Det var en stackars skådespelare som ingenting högre önskade än att bli uppskuren och renskrapad. Ni lånade dem med ert ansikte, bytte plats på golvet i salen. Ni var aldrig död, inte ens medvetslös kanske. Ja, det var ett billigt trick. Lika fullt säker på att ni är magnetisören Fågler? Jag tror det. Inte skådespelaren eller någon tredje eller fjärde person. Håna mig gärna, herr medicinalråd, men hjälp mig. Ni sa ju att ni hyste sympati. Jag tyckte mer om hans ansikte än jag tycker om ert. Hämta ett lösskäggare ögonbryn och maskera igen så att jag känner igen det. Sedan kanske vi kan diskutera er situation. Ni är otacksam, herre. Har jag inte ansträngt mig långt över min förmåga för att ge er en upplevelse? Det var en usel föreställning, men självfallet ska ni ha betalt. Betrakta noga den där figuren i trappan. Säg sen om jag inte vunnit vårt vad. Det är rätt. Jag har förlorat. Simson går ut och spänner för, vi reser nu. Vill herr Tyball vara vänlig och hjälpa oss med packningen? Jag stannar här. Min väg är en annan. Man ska leva ovan efter, som Sofia säger. Högre syftning förstår sig. Mer mening och mindre apparater. Nej, jag följer inte med. Du tittar på mina påsar. Och så kanske du undrar. Titta du. Det här är 6 000 riksdaler som mormor har samlat genom åren och grävt ner lite här och var. Mormors medicin. Folk betalar vad som helst för kärlek. Det visste du inte, va? Adjö, Albert. Jag går nu. Du är enfaldig och oförsiktig, det har jag alltid sagt. Man ska veta sin begränsning. Så. Hjälp mig ner nu. Nu åker patrasket. Jag saknar dem inte. Nej, inte jag heller. Nej, inte jag heller. Kom nu, Tyball. Va? Nu igen, Sofia. Ja, men... Ja, jag kommer, Sofia. Jag kommer.
Snälla rara, får jag följa med? Jag vet inte vad det är med mig, men antagligen har jag blivit tokig. Det är nog den där kärleksmedicinen. För jag kan inte tänka som jag bestämmer att jag ska tänka. Spring och hämta dina saker. Ja, skynda dig. Och tack. Tack så hemskt mycket. Vänta, snälla, jag följer med. Jag ska hjälpa dig. Varför kommer de inte? Vi måste ju iväg. Bara vi hinner ut ur stan. För sent. För sent. Nu hade han tur, Tubal. Vem är ni, herre? Det är magnetisören Albert Emanuel Fågler som vi trodde att vi obducerade för några timmar sedan. Men herr Fågler bedrog oss på sitt särskilda sätt. Förmodligen, jag säger försiktigtvis förmodligen, är det herr Fågler som står där, insvept i en filt. Jag gratulerar. På nådigaste befallning är jag härmed nöjet meddela följande. Hans Majestät Konungen har låtit förstå det han önskade bevittna en av Fåglers magnetiska representationer. Och befaller jag således att föra bemälda Fågler till Kungliga slottet och det att nödvändiga arrangemang måtte vidtagas till aftonens underhållning. Givet Stockholms slott den 14 juli anno 1846, hovmarskalken. Jag räknar med att ni inte nämner ett ord om vad som passerat. För er egen skull. Det är hög tid. Skynda er, doktor Fågler. Samla ihop mina apparater. Skicka upp dem till slottet. Men försiktigt. Det är dyrbara ting i stan.